Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Toys in the Childhood. Och nu har det äntligen hänt. Äntligen var det dags för Retromania. Och vi har varit där, jag var där för första gången faktiskt. Vi åkte upp ett gäng. Jag, Rickard Edström, Robert Hellgren och Hjälte Björkdal åkte upp tillsammans till Örebro och till Retromania och hade en riktigt grym helg. Och nu får ni följa med på en liten resa till Örebro, till Retromania och med en liten jävla fadäs som hände mitt i. Och efter allt det så kommer vi såklart att kika på vad jag köpte på Retromania, för självklart köpte jag saker. Nog tjötat om det. Nu hoppar vi in i bilen, spänner fast säkerhetsbältena och kör! När vi till slut kom fram till Örebro så var det såklart nästan nödvändigt med besök på den här butiken Plopsi. Så vi käkade lite mat och sen gick vi dit och kikade in den butiken. Vi kände att vi i alla fall behövde besöka den och det har vi gjort nu. Day 2. Okej. Det kan ha varit så att jag råkade hoppa i hissen av någon jävla anledning. Och självklart stannade hissen då. Vi satt nog där i 30 minuter innan vi fick hjälp av grymma Örebro hiss med att ta oss ut därifrån. Så stort jävla shoutout till Örebro hiss. Tjena, vi har fastnat i hissen. Baksidan på kulturhuset. Hallå? Hallå? Klicka direkt. Hallå, hör du mig då? Hallå? Har fastnat. Tyvärr är det folk i den och assistans är på väg. Men det är bra om ingen kanske går dit och hetstrycker på några knappar eller så. We'll be right back.
tre som är skönt. Ja. Och sen så är det två. Först ska jag börja med försäljningen. Och då säljer jag av två stycken. Vid det här laget kändes det som att fan, vart man än tittade såg man ryggar eller jackor eller så. Så att vi pallade inte mer. Men det fanns faktiskt en grej till vi skulle göra när vi gick ut från mässan. Vi skulle plocka upp en liten grej. Och inte vilken grej som helst. Fantastiskt. Fan vad stor den är alltså. Ja, den är så, och det är just det som är grejen. Att ha den här displayen någonstans. Ja. Du behöver inte ett mansion. Men den har mycket delar. Och den förtjänar ett bättre öde än att ligga och rötta på min bild. Mm. Jag tror du kommer hitta någonting. Jag tror att ja. Fina så. Ja, det är en ikonisk leksak. Jag försökte ju när jag fick den. Ja. Sätta ihop. Sen var det bara kvar packa ihop, packa in i bilen, vilket visade sig inte vara så jävla lätt. Ja, det var alltså en liten rundtur på Retromania från min synvinkel. Jag önskar att jag hade filmat mer, men eftersom att det hände någonting där så hade jag tankarna någon annanstans. Vad säger ni? Blev det hiss eller diss? Skitsamma, nog om det. Grym jävla mässa. Stort shoutout till Kattis som anordnar hela den här mässan. Och stort shoutout till alla säljarna som står där hela dagen och kämpar på. För att fan vad jobbigt det måste vara att stå i den värmen med så mycket folk. Så hatten av. Men nog om det, självklart som jag sa köpte jag lite grejer och nu ska vi kika på det jag köpte på. Och vi börjar självklart med elefanten i rummet som ni inte ser, men ja, vad fan ska jag säga, monstret i rummet. Det här goa monstret såklart. Och elefantmonster, ja vad fan, varför köpte jag det här? Jo, för att som ni vet så har jag redan ett, eller hade redan ett. Men det här var så jävla fint skick på händer och fötter. Så det blev en skickuppgradering helt enkelt. Kostade ganska mycket, 900 kronor. Sålde det andra direkt i princip. Så att det kändes gött att göra en skickuppgradering på det. My Pet Monster, så jävla god. Tack som fan Faye för den dealen. Faye, alltså kobrapanten. Sen har vi någonting, det enda jag egentligen hade spanat ut i förväg inför Retromania och när man kollar Kattis var jätteduktig på att lägga upp bilder på vad säljarna skulle ha med sig, teasers, och jag hade spanat ut en grej och det här var det enda jag hade spanat ut som jag mer eller mindre sprang upp och köpte. Det var Common i box. Och anledningen till att jag spanar ut det här, för det dyker ju upp ibland lite då och då, men anledningen till att jag spanar ut det här är för att jag tycker att den här boxen är så jävla snygg. Och det finns två eller tre olika boxar, men den här vill jag ha. Och när jag såg att den skulle säljas där så tänkte jag också att den måste jag ha. Och den köpte jag. 700 kronor kostade den, så inte heller gratis, men det funkar. Topp, liksom, toppgrejen med kartongen är bra. Sliten, men bra. Huvudsaken är att liksom trycket är jävligt snyggt. Så den är jag glad för. Tack till Christian Holtz för det köpet. Sen gjorde jag två köp från samma säljare. Lite så här sista varvet köp skulle man kunna säga.
För det var verkligen sista varvet. Det var när det var så jävla mycket folk och det var så trångt och man tog sig knappt fram. Jag bara gick där och så såg jag saker och plockade upp dem. Den ena var den här Biker Mice from Mars, väckarklockan. Som jag också bara kände att den behövde jag av någon anledning. Asfet, har inte testat den, men så ser den ut. Den är komplett och ser ut att funka, så jag räknar med att den funkar. Någon dag får jag väl testa den. Riktigt jävla fet grej. Prissatt till 350. Jag frågade om han ville ha, eller han kunde sälja den för 300, och det gjorde han. Så den följer med en för 300. En 300. Och som sagt, från samma säljare, en till sån här sak som jag vände typ. Jag tog det på tredje varvet eller någonting. Jag tyckte det såg fett ut. Först trodde det var VHS-filmer. Det var det inte, det var DVD-filmer. Men det är Mega Man. Två stycken DVD-boxar med Mega Man-serier från typ 2000, tidigt 2000-tal. Jag har inte kollat på dem än. Tror de har prisat 200 styck. Jag frågade om jag fick båda för 300 och det fick jag. Och det tyckte jag var kul och värt, för de ville verkligen titta på. Det är roligt med sådana lite udda DVD-filmer. Så det var jag glad för. Sen har vi en påse med lite lösa grejer. Vi kikade i påsen. Två grejer som jag köpte av Carl Philip Hult. Så stort tack till dig, Hult. En Super Mario Bros. Sparbassa. Som jag tycker är jättefin och ville ha den ett tag. Så den fick följa med efter en liten deal med byte och cash. Och det andra var Horde Trooper. Jag har väntat på en bra deal på en Horde Trooper. Och jag tyckte att jag fick en jävligt bra deal av Hult i det här fallet. Lite tuggat tillbehör, men vad fan, det ser man ju knappt. Så jävligt kul att till slut ha en Horde Trooper. Sen har vi någonting som de flesta nog tyckte var rätt otippat att jag plockade upp. Jag hade sett en YouTube-video på det här och tyckte det var så jävla fett. Så att när jag såg dem var jag tvungen att plocka upp dem. Det är Resident Evil Toybiz-figurer från 99. Från 99 kommer de. Det är Ada Wong, ganska tråkig figur. Människor är alltid tråkiga när det gäller actionfigurer, tycker jag. Men sen har vi det här beta jävla monstret som verkligen ser ut som någonting som typ Mecha eller McFarlane skulle kunna ha gjort. Men det här är alltså Toybiz från 99. Har till och med en action feature. Och det är från Resident Evil-spelar. Jag skulle gissa, fan, kan det vara Resident Evil 3 eller 2? Ada Wong, förlåt, jag kommer inte riktigt ihåg. Men så jävla feta figurer. De är jätteglada att jag plockade upp, även om det var udda. Men jag gillar ju udda grejer, det vet ni. Fan, den här passar ändå bra ihop med Tendril här bak. En till grej från Hult, tror jag, om jag kommer ihåg rätt. Det är den här Transforming Shredder som blir Mutant Module. Köpte den mest för att jag har borren, så jag kan sätta dit den. Även från Faye var den här lilla Biker Mice PVC för en 20. Tyckte den var trevlig att plocka upp. En som Turtle in a Turtle playset grej. Har några tillbehör till den sen tidigare. Och jag saknade den. Så nu har jag 3 av 4. Jävligt kul att plocka upp den. Behöver såklart komplettera den lite grann. Men för en 100 så var det helt värt att plocka upp den. Och sista köpen på Retromania var, eller köpen, men det var, jag köpte en liten pin från Macapär Marcus. En liten Turtles pin. Och det är inte ett köp, men den fick jag faktiskt av Marcus. Snäll som han är. En Mighty Ducks hjälm. För jag hade ju också på mig en Mighty Ducks tröja dagen till ära. Jävligt snällt Marcus, Macapär, kolla in butiken om ni är i Göteborg. Ska väl egentligen vara en nyckelring till. Och det sista jag har visat från den dagen, den helgen, är egentligen då biten som hände före och under. Men jag tänker att jag tar med dem ändå, så de kommer här. Vi har ett byte som jag bytte bort den här. Jag har köpt den tidigare, förmodligen är den med någon gång i kanalen. Jag har köpt den tidigare, sen bytte jag bort den med Robert. Jag ångrar som fan att jag bytte bort den, för jag tyckte den är så jävla cool. Han tyckte väl synd om mig då, för jag gnällde om det så jävla mycket, så att jag fick tillbaka den. Och det är
Blight från Batman Beyond. Jag bryr mig inte så jävla mycket om Batman, speciellt inte Batman Beyond, men det jag vet om den här figuren är ju att den är translucent och har ett skelett som är självlysande. Så att skelettet lyser i mörkret och den är så jävla fet och den vill jag verkligen ha tillbaka. Och jag ångrar lite att jag bytte bort den, som sagt. Så jävla tack till dig, Robert, för att jag fick tillbaka den. Och tack till dig, Hjälte, för att du hjälpte mig med någonting som inte händer speciellt ofta. Att utöka min Power Rangers monstersamling med den här. Ett till monster till Power Rangers-samlingen som jag inte hade. Det är fan inte ofta jag hittar dem. Så stort tack till dig, Hjälte, för det. Grön och fin med tungan ut och så. Jävla grym figur. Och även tack till dig, Hjälte, för en till Rocklord. Jag har faktiskt inte lyckats kolla om jag har den än sen tidigare. Det är ju inte Nugget, utan det är den andra som ser ut som Nugget. Men väldigt fin i kromen, förutom kanske på en arm. Och den sista grejen, ett, jag vet inte om man ska kalla det byte, gåva, grej från Micke Hedén, är en figur från Earthworm Jim. Jag kommer inte ihåg vad figuren heter och jag kommer inte ihåg om jag har den. Det var därför jag tog den. Så jag måste kolla upp om jag har den här figuren. Jag hoppas inte att jag har den, för det är alltid kul att komplettera lite grann. En god råtta från Earthworm Jim. Jävla snygga figurer. Men det var faktiskt det jag köpte och bytte på årets Retromania. Lite tillbehör, men även om jag inte har fått ut någon video än, så kommer det att komma videos med tillbehör och då samlar vi allting där. Så det kommer, men det kommer när jag har tid. Men fan vilken mässa, fan vad kul vi hade. Både på mässan, före mässan, ute på kvällen. Allting var fan klockrent, så att vi har redan bokat in resa nästa år, för Kattis har ju redan satt ett datum för nästa års mässa. Men nog jävla pratat om det. Bortsett från en liten miss med hissen, som vi egentligen inte ska skylla på någon, så hade vi det avskrymt. Och jag ser redan fram emot nästa år, så vad fan. Tack till Retromania, tack till Kattis, tack till er som har tittat på den här videon. Jag hoppas att ni gillar det jag gör och jag hoppas att ni i sådana fall gillar videon. Prenumerera på kanalen och slå på aviseringar. Kommentera jättegärna. Tyckte ni jag borde ha köpt någonting annat av det ni såg? Var ni på mässan? Vad tyckte ni? Vågade ni komma fram och säga hej? Nej, kanske inte. Kommentera. Det är jävligt kul att läsa kommentarer och prata med er. Och till nästa gång. Peace.